Rackarkar.se, Hellspawn, första dagen här på Gamescom för min del. Dag två står jag med Sebastian, även mer känd som Sparty. Känner du? Hur står det till? Nej, det står... Ja, jag står ju. Nej, men det... Nej, men det känns rätt bra faktiskt. Jag spelade ju gruppspelet igår och kom två i gruppen och väntar tills jag får spela slutspelet. Ja, slutspelet drar igång imorgon. Yes. Och de två andra grupperna. Igår så, du var inte supernöjd men du gick vidare. Vad hände i den avgörande matchen? Vem var det du mötte nu igen? Avgörande matchen kan man väl mot säga Avec. Att det var mot Avec. Ja. Jag hade inte sovit mycket alls efter resan från Dallas Quake-Con då. Men... jag kom hit och försökte spela med ett spel som inte gick. Jag spelade väl hyfsat bra egentligen förutom att aimen inte satt och man behöver sin aim på topp för att spöa en spelare som Avec. Ja. Hur bra är Avec just nu? Alltså, känns han som att han är topp 3? I matchen som jag spelade mot honom så kändes han inte att vara som topp 3 spelare. Även om jag spelade riktigt dåligt så var det ändå, det var ju ändå en match. Men som vanligt med de här spelarna så de blir alltid bättre och bättre i en turnering. Så man får lära sig hur de spelar i kvartsfinalen och ja, hela Öster vill se i den matchen. Ja, du sa att du kom hem, antar det var från Dallas, du var kvar där en vecka efter QuakeCon ungefär. QuakeCon hade mycket problem men turneringen var fantastisk. Vad är dina intryck från QuakeCon? De hade ju mycket problem med servrar som gick ner och internet som inte funkade och allting. Men förutom det så tycker jag att det var en toppen turnering. Både 101, CTF, Double Elimination passar mig perfekt. De försökte väl pressa på schemat lite när det varit lite delay där, så de har ju inte visat alla matcherna på streamen och så, men det vart ju riktiga toppenmatcher och alla admins hjälpte till riktigt bra och det var helt enkelt en bra turnering. Du kom ju fyra i 1-on-1. Jag antar att du inte var så himla nöjd ändå, för att jag menar, du var nära mot Cooler där. Och sen var det tvåa i CTF med Fnatic med och Sturmy som inhoppar, eller han är väl egentligen kanske kvar i laget, jag vet inte riktigt. Men vilken av matcherna var tyngst, eller vilken placering var tyngst? För att jag antar att du ville komma topp 3, jag antar att ettan borde ni ha kommit, eller i alla fall hade god chans. Jag hade nästan bara tränat CTF innan QuakeCon och det var för att vi verkligen ville vinna CTF:en. Så det har varit ju en riktig besvikelse och jag har varit riktigt förbannad att förlora finalen mot EG där. För det var några bara små sketsaker egentligen som gjorde att vi förlorade matchen. Men klart jag hade kunnat göra bättre i duellen, men en fjärde plats efter att jag har spelat så dåligt i alla andra turneringarna, så det funkar liksom. Sen återstår det väl att se hur jag spelar den här turneringen på Gamescom. Vem tror du kommer vinna Gamescom? Vem känns hetast i din synvinkel? Jag får väl säga Cooler. Han spöade ju mig på QuakeCon. Men jag har aldrig sett honom bättre än vad han spelade hans sista matcher på QuakeCon. Så spelar han lika bra här, så då finns det väl ingen som kan stoppa honom faktiskt. Knyta an tillbaka lite till QuakeCon. Turneringen var ju väldigt underhållande. Jag vill påstå att de flesta spelarna spelar bättre än vad de brukar göra nästan. Vad är Arrowwalk och den nya liksom premiumdelen, det som gjorde att Quake var roligt igen? För det har varit lite tröttsamt sen CBT ungefär. Vad är din magkänsla liksom? Är Quake roligt igen? Om det nu har varit tråkigt. Nej, men hela tiden
sen alla började spela Quake Live, sen man började spela Quake Live så har jag saknat Airwalk hela tiden. Sen Quake 3-tiden, och det har ju alltid varit den roligaste banan i mina ögon. Så det är riktigt kul att den har kommit tillbaka nu. Och vissa T9 till exempel som försvann från Memphis nu, jag har aldrig riktigt tyckt om den. Och även om det kanske kan vara lite roliga, spännande matcher på den, men jag själv har aldrig riktigt tyckt om den. Om jag säger så här, Rafa, varför vann inte han Quake-on? Han har ju vunnit alla andra senaste turnéer, men inte Quake-on nu. Så varför vann inte han? Mapsen påverkar. Du är också här för att spela Asus ENC Quake Live 4-on-4-turneringen och representera Sverige. Det stämmer, eller? Det har jag ingen aning om. Det har ingen aning om? Nej, jag tror inte det. Fox kommer ju. Vilka mer som kommer? Cruise. Syv. Ja, jag vet. Och Purre kanske. Du kanske inte är med i laget, du får ursäkta. Jag antog det. Men du har ändå spelat några landskapsmatcher, va? Inte den här säsongen. Jag har varit ju med. Jag skulle ställa in en match där, men ja, så vill jag inte pracka med dem, och då fick jag ta med i laget längre. Ja, du är mer CTF-killen än TDM. Får ursäkta min okunskap, men i vilket fall som helst, vad tror du, de möter Nederländerna? Vad tror du om Sveriges chanser? Alltså, möter de Nederländerna? Ja, jag tror det. Det tror jag i alla fall. Jag har ingen aning. Men det är, Sverige borde väl ta det. Sverige har väl inte spelat så rövligt mycket, men de har ju mer erfarenhet och talang, eller man ska säga. De är ju bättre egentligen, så de borde ju ta det. Yeah. Fnatic MSI Beat It turneringen skulle ha hållits i Shanghai. Nej, Beijing kanske det var. Beijing. Men Quake Live turneringen fick vi veta bara för någon dag sedan att den kommer att hållas istället på Dreamhack. Kan du berätta någonting om det, och hur känner du för det? Jag antar att det är ganska tråkigt att inte kunna åka till Kina. Ja, det är väldigt tråkigt att åka till Kina, ja. Du tycker det? Ja, verkligen. Det är ju otroligt tråkigt att det får en resa betalt och nej, men jag har bara hört rykten om det, att MSI hade tjatat på ID Software om att de skulle hjälpa till med LAN-servrar, men ID Software har tydligen inte svarat på några av mejlen och allt sådär, och då blev de helt enkelt tvungna att ändra datum för turneringen. Men det ska väl bli roligt att se matcherna på Dreamhack när spelas där. Har du några slutgiltiga ord som du vill säga? Kanske tacka någon eller bara? Jag får väl tacka MSI, Bigfoot Networks, SteelSeries för att de gör såna underbart sköna mus. Och tack för att jag får chansen till att åka på sån här turneringen. Ja, vi önskar Sebastian lycka till i den här Quake Live-turneringen. Jag har en bra magkänsla. Ja, topp 4 i alla fall. Topp 4 i alla fall. Ja, det får vi hoppas.